där. Kom in där. Tack. Jaha, det var ju tråkigt på det där maskintrasslet idag. Tycker du kan? Du får väl Berglunds nya nav visa vad det duger till. Hur verkar det förresten? Du är klart intresserad av det, det kan jag inte tänka mig. Nej, inte jag heller. Men jag blir väl så illa tvungen. Tvungen? Ja, eftersom det är mina pengar som är ute och åker. Direktörns? Ja, eller min dotters. Det är väl samma sak det. Direktörns dotter? Jag har inte fått några pengar än. Har hon inte satt in 3000 kronor i herrarnas firma kanske? Det borde väl chefen ha reda på. Ja, tack, det är bra nu. Ni sover riktigt gott här, knölar! Ja, vi kvartar visst in ett tag. Jo, jag förstår det. Det är så goda samveten som herrarna har. Hallå, ja? Ja, det är bananen. Jag ser det moster. Jag ser moster åkte efter hit. Vad sa moster? Ja, det är bananen. Vad sa? Det är viktigt. Ja, visst, jag kommer med samma. Så långt. Heder och bjäng. Han har fått reda på det. Ja. Nu var han all väldigt ond. Var är räddningslinan? Det blir rum nummer 15. I vilket rum har fröken Karve? Fröken Karve, hon sitter där inne. Alltså, tack. God dag, moster. God dag. Ja, jag vet att ni har talat med pappa. Och vad tänker ni göra nu då? Jag tänker be för att göra upp med min ädla välgörarinne. Det var väl ingen välgörenhet heller. Jag är ju skyldig er en massa pengar som ni av någon underlig anledning inte vill ta emot. Jag tyvärr har inga pengar just nu, men de ska komma. Med ränta, vad var det jag ville säga? Säg, är ni nöjd med ett nya nav då? Just nu är jag inte nöjd med någonting. Alla minns mig att jag låtit lura mig. Moster. Så jag kan inte förlåta mig och era kamrater. Men jag försäkrar att vi hade bara en sak för ögonen. Och det var att ni skulle lyckas med er uppfinning. Vad har ni för intresse av det? Jag har en gång sagt till er att jag är inte åderförkalkad. Jag tror på er. Ja, ni behöver inte vara oroliga. Ni ska få igen pengarna. Jag är bara orolig för en sak. Vadå? Att ni inte ska vinna. Så jag tycker om människor som vågar någonting för att vinna någonting. Säg, vågar ni ta en kopp kaffe med mig på timman hand? Tack, det skulle jag inte ha någonting emot. Men det kanske passar bättre en annan gång. Vad, en annan gång? Ja, när vi verkligen är på Tumarhall med det. Adjö. Hej Kerstin. Hej. Vad vill du den där då? Och så säger man inte den där om man är väluppfostrad. Förresten, vad han ville med, det angår bara oss två, ser du. Det tycks vara en hel del som angår bara er två. Om jag kunde begripa vad du kan ha för intresse av den där. Ja, av Berglund menar jag. Säg det du. Alltså du kommer hit för att jag ska underhålla dig på en av dina tråkiga kvällar, är det så va? Ja, jag tänkte föreslå en promenad. Ja, varför inte? Men på ett villkor. Att vi talar inte ett ord om cyklister eller cyklar, va? Det finns så mycket annat vi kan tala om. Så. Cyklisterna till startlinjen. Le cycliste, au départ, s'il vous plaît. Nu är det en cyklist som rycker. Det är Berglund. Och nummer 12 försöker haka på. Avståndet mellan Berglund och klungan är nu 3 minuter.
dagars etapp i sexdagarsloppet med ungefär 8 minuter. Dagens Nyheters och Svenska Cykelförbundets sexdagarscyklister som nu passerar på den tredje etappen med mål i Kalmar. Efter två etapper leder Yngve Lund med en dryg minut. Dagens etapp leder dock Stickan Berglund som ni tidigare sett passera. Med försvaret när jag var inkallad på Gotland utanför Göteborg. Gotland utanför Göteborg, det ligger väl Östersjön? Nej, inte då, tror jag. Sen kom man till Sundsvall i Stockholm och ligger en viss på Öland i Karlskrona. Jaha, du hade en egen geografi då, hör jag. Vi snackar så där i flottan. Och där var du kompis med en amiral? Äh? Och där var du kompis med en amiral, säger jag. Ja, en korporal. Det är väl skillnad. Stickan Berglund har gjort en fantastisk åkning. Han passerade nyss stadsgränsen och leder med cirka 17 minuter före klungan. Det är inte klokt, Bancho. Bara han håller nu. Det betyder att han tog in den förlorade igår. På 10 minuter till. Kör rena ilskan, vet du. Den där knäppen han fick igår, den var nog inte dum. Ja, slav rot så dömt i de här verkarna. Nej, du må prova det. Prova det. Här kommer nu Stickan Berglund. Berglund hade otur igår. Han råkade ut för ett framaxelbrott samtidigt som servicevagnen fått motorkrångel. 10 dyrbara minuter förlorade han på den kuppen. Alla tiders. Fantastiskt, jag tror han vinner loppet. Alltså, för då lär du inte heja Stickan. Det behövs väl inte, han är ju så överlägsen. Ja, här kommer nu segraren. Omsvärmade fotografer som vill släppa en bra plåt av honom. Nu väntar honom belöningen i form av kantrullar. Och här får han nu segerkyssen och blomsterkvasten. Han ser glad ut, och det förstår man. Han har gjort en makalös körning idag. Nej, nu har jag fått nog. Ikväll reser jag hem. Men du fortsätter på grund. Ja visst, naturligtvis. Jag har ju så många intressen att bevaka. Mina egna och dina. Det där navet, det var nog inte så dumt ändå där. Ja, nu åker jag till hotellet. Ja, gör du det.
Jaha, här har vi nu ett av de mindre gemaken. Men nu kommer vi till en av de intressantaste salarna i slottet. Det är så kallade kung Eriks gemak. Ja, ni minns väl alla Erik den 14:e, va? Ja, det var han som åt ihjäl sig på ärtsoppa. Mm, ja, det kan man ju säga förstås. Ja, då går vi in och tittar på det. Hör du? Hade han hållit sig till fläsket han levde nu, killen? Dummer. Det var ju på 1400-talet. Vad andra ätte på den tiden. Ja, kanske det, ja. Sådana där hårda rackare som prinsessan låg och kvartade på. Ja. God dag. God dag. Alltså, ni är också här. Ja, varför ser ni så förvånade ut för det? Det är precis. Men det är väl att ni är ensam. Förresten ser ni lika förvånade ut själv. Ja, det är väl inte alla tävlingscyklister som är intresserade av gamla slott. Ja, men ni råkar passera Kalmar och har några timmar lediga. Så måste man ju passa på tillfället och titta lite på stans sevärdhet. Det kallas stuckatur. Kung Eriks gemak bryr ni i alla fall inte om. Inte när det finns större sevärdheter på närmare håll. Idag är ni inte lika blyg. Jag brukar inte vara blyg i vanliga fall. Läs vad som står där. Ni är väl ingen föremål? Inte. Jag tror det var föremål för en viss herres stora motvilja. Jag ska vilja få gratulera till den fina tappsegern i går förresten. Det får ni väl lite extra pris för, va? Ja, jag hoppas det. Säg, om ni fick välja, vad skulle ni önska er då? Om jag fick välja... Mm. Vad skulle jag önska mig då? Jo. Hur vågar ni göra så där? Man måste våga något för att vinna något. Resten är skyldig. Kalmarunionen har nu ingåtts. Och den var en på en gång både intim och förnuftig förening av... Kom nu. Kalmarunionen, ja. Drack den unionen kaffe någon gång, tror du? Ja, det fanns inte i Sverige på den tiden. Det gör det knappast nu heller. Men får jag bjuda dig på en kopp? Ja, gärna. Tack ska du ha. God dag. Man skulle kunna flåna Kalmar en nyckel. Kalmar en nyckel? Ja. Nej, inte det. Dagens etapp till Västervik är den kortaste i hela tävlingen. Av de 37 startande återstår nu 26 man. Sånt här fot är samma som ett bilkort till alla bekanta man har. Vem tänker du närmast på? Jo, det där har jag lovat att snacka om för att komma till stan. Men då ska jag så. Alla gånger? Just det. Kvarvarande cyklister i sexdagarsloppet. Det har gjorts många och goda försök under vägen från Kalmar. Har utbytarna fångats in av klungan och i stort sett kan man säga att fältet har hållit ihop hela vägen. Skönt med en sån här kort etapp emellanåt. Ja, det är skönt med lite omväxling mitt i loppet. Ja. Du håller nu bara stickan så vinner han Berges, tror jag. Det var inte bara det jag tänkte på. Vad tänkte du på då? Kalmar. Tjusig stan. Ja. Vilka brudar. Vilket slott. Ja.
Det var nog en tjusig sportstuga på sin tid. Tänk dig, där förr i världen, när det fanns riddare. Fattiga riddare som är så jäkla gott. Nej, men han var rika för det. Alltså, jag spelade tornet och spel och sånt där, va? Så hade han jungfru som satt i tornet och väntade på dem. Fanns det såna på den tiden? Vadå, det fanns. Vi kan kika så här höga struthattar med lite flor och lite krimskrans på. Så var det dans på vindbryggan på lördag kväll. Ja. Dra in vindbryggan nu, för nu ska jag slagga. Mm. Det är rätt talat. Riddar hungrig, tre tuggor. Tyst! Men du, man skulle ha levt på den där tiden. Program till matchen och signalsystemet. Program till matchen och signalsystemet. Hallå, hur är program? Åja, tur in första. Program till matchen. Ingen aning. Fysen, vad är program? Vad kostar det? En örtuga. Du, har du en örtuga på det? Ja. Snor det på. Varför inte igen? Tack. Program till matchen och signalsystemet. Mellan ett och halv två. Musiken av kungens pipare. Det är den där det som. Vilket bass. Ja, den har vänsat bassen spisat på länge, så. Men de har både Ducke Clinton och Louis Armstrong. Vädret, det är det bästa tänkbara. Solen lyser grann som en kromosombehandlad ringblomma. Kungen önskar båda kämparna lycka till på matchen tagit sin början. Jag undrar vem som vinner, ja. Ja, vem håller du på? Båda två. Som vanligt. Äpplen, bananer, apelsiner. Två bananer. Varsågod. Har inte jag sett jungfrun förut? Hos kung Karlsson kanske. Jaha. Så det finns inget matnyttigt? Jo då, varsågod. Kostar det? Det kostar ingenting. Ah. Mm. Varsågod. Nej, ta det här stället. Kungen kommer. De båda framstående kämparna kommer du fram på sina ståtliga springare. Sida vid sida kommer de fram till kungliga tribunen. Ädle riddare, du, riddarstig 3000 kronor och din nyförvärvade stridshäst Triumf. Och du, riddar Tage Vendelkråka och din segerrika standard. Må ni utkämpa denna kamp med blanka vapen och med ren sköld. Och den av eder som utgår som segrare i striden, honom skänker jag prinsessan och halva kungariket. Sätt igång, pojkar! Hej! Nu tänker jag få både bäsken och halva verkstaden, va? Inte riktigt schysst det här, så. Stickaren är i alla fall amatör, den andra killen är ju rena proffset. Vad är för skillnad på det, då? Amatör och proffs? Ja, alltså, proffs, det är en som tar betalt. Men amatör, det är en som får betalt. Stickan! Stickan! Prinsessan älskar riddarstig. Ja, hon håller sig till en. Heja, Vendelkråka! Heja, Stickan Fristenmark! Det är det som susen gör! Stickan, Stickan, Stickan! Var inte kusen punkterar. Hej, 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 hej. Thank you.
alltjämt 26 cyklister kvar som hela dagen har hållit ihop i en klunga. Stickan Berglund och Yngve Lund, etta respektive tvåa i hela tävlingen, leder klungan just nu upp för backen. Vad säger du det? Vad sa han? Det vet jag inte, men tala med honom du. Istas makkel mitt di hoje. Ich bin müde. Krank. Han är vissen, så det hör jag. Ack, så. Hoppen sie upp hier. Kommen sie. Du tar bågen. Liften mit uns. Hier hast du ein Weber. Ist warm und gut. Nicht frysen. Så. Merci. Merci. Nej, nej, nej. Du sitter hos fyren. Silvoplätt. Och jag då? Du sitter av das. Vad får du allt ifrån? Håll till vänster. A gauche, s'il vous plaît. A gauche. Bil bakifrån. Bil bakifrån. Med henne. Ja, hon är minst över liv. Ja, det såg otäckt ut när hon körde ner. Vi måste ha vägen till sjukhuset med samma. Och ni stoppar nästa bil där, va? Ja, behövs inte. Ambulansen är redan på väg. Vad är det som har hänt? Hon försökte väja för en liten pojke som cyklade ut på vägen. Hon inte såg sig för. Hur är det med henne? Jag vet inte. Det är väl ingen fara, hör du, hundarna? Stickan, du tänker inte bryta loppet. Hur skulle du själv göra i mitt ställe? Ja, men du, det här kan vi ta hand om. Du, upp på bågen bara, Stickan. Nej, jag tar hand om det. Hur känner du dig? Vet inte. Hur gick det med pojken? Det gick fint. Har du mycket ont? Nej, jag känner ingenting nu. Men Stickan, du måste fortsätta köra. Du har ju bara förlorat en 5-6 minuter. Ja. Du leder ju fortfarande. Ja, du måste fortsätta. Du får inte bryta tävlingen. Det finns det som betyder mer än seger i ett 6-dagarslopp. Ja, just därför. Jag vill att du ska vinna. Kör. För mig. Då väntar ni tills ambulansen kommer, grabbar. Ja då. Ja, jag litar på oss. Ja, stick du bara. Vi väntar på ambulansen här på vägen. Ja, ja, ja. Ja, så Kerstin. Vill du verkligen att våra konkurrenter ska vinna? Hos mig har han ingen konkurrent.
mark på 6, 24, 54 och 6. Stickan Berglund ledde igår med över 7 minuter. Idag har han av någon anledning blivit efter. Han har ännu 5 minuter på sig för att kunna slå Yngve Lund. Segrare i årets 6-dagarslopp blev Yngve Lund. Bravo! Segrartid. Yngve Lund, Sverige. 42 timmar, 16 minuter. Det kunde ha varit stickan. Ja, då säger vi så. Biffen och bananen går tillbaka till sina gamla jobb och du går in på konstruktionsavdelningen. Tack. Ja, för jag var återförkalkad den där gången när det gällde din uppfinning. Den höll vad du lovade. Tack så mycket. Och vad beträffar framtiden så... Så sköter vi den själva. Kom nu, älskling. Ja, jag kommer. Ja, som sagt, den bestämmer nog inte jag över så mycket. Och glöm nu inte att köpa ringar som inte punkterar. Nej då. Här är det. Ring på du, va? Ja, ring du. Kan vi ta det här lugnt? Ja. Hej. Hej. Goddag. Får vi lov att stiga på ett litet tag? Skulle gärna vilja tala med dig ett tag. Ja, visst. Varsågod. Ja, varsågod och sitt. Nej, tack. Nej, tack. Börja du. Mm. Börja. Ja, för att gå rakt på sak. Du måste välja. Just det. Välja? Mellan oss båda, ja. Inte stolpa ut med ena killen ena kvällen och andra killen nästa kväll. Man får gå oss på nerven här nu. Jag kan inte sova om morgnarna. Förlåt mig ett ögonblick. Det skulle vara ett ögonblick i så fall. Jag blir trött på det här. Ja, jag tror inte det då. Nej, men hej. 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 Nå, har du bestämt dig nu? Bestämt mig? Jag har bestämt det för mig. Eller för mig. Förstår inte. Ja, men vi sa ju just till att du skulle välja mellan oss. Ja. Välja? Varför det? Varför det? Mm. Varför verkar omoraliskt? Du ska veta att vi är två renhåriga killar. Och hanterar man inte hur som helst. Nej. Om du nu gillar bananen bättre än mig så säg ifrån bara. Är det så skulle föredra biffen, vilket låter otroligt. Men är det så att säga så ska jag ta det som en man. Ett ögonblick. Ett ögonblick. Det låter precis som man beställer notan. Jag förstår inte det här. Det börjar på galles runt i kubben på mig nu. Visar ju i så fall bara att du har en kubbe. Ni ville att vi skulle välja. Ja. Det behövs ju inte nu när du var två, älskling. Och du är med. Annars var det nog tvärtom. Mm. Det var skillnad. Nu i alla fall.